Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag köra en liten söndagsfika, för det är söndag just idag. Om du har som bankar så är det bara de där inne som håller på att snickra någonting där inne. Ja, I don't know vad de gör. Jag vet inte vad de gör. Något gör i alla fall. Så att vi tänkte faktiskt fika på lite brownies idag. Jag ska faktiskt fika på två stycken sådana brownie-bitar. Så det ska vi se ut. Jag tror jag inte att jag gjort sådana tid. Jag vet inte om jag har gjort sådana video tidigare med kanalen. Så det såg ut så här i alla fall. Sådana brownie-bitar. Två stycken här. Så jag jobbar på det som är brownie-kaka typ. 8-pack så var det. Vi åt någon igår. Jag tänkte, ja. Jag brukar köra en fika för dessa. Så vi hugger in. Väldigt gott. Väldigt gött inne i faktiskt. Så här är det så små brownie bitar inne i. Hur mår ni? Vad ska ni göra då? Och dagens väder. Det har regnat. Det är väldigt muligt, grått ute. Blåser lite grann ute. Typiskt husväder. Men det är inte 13 grader ute, men ja. Ja, nu har vi skruvat tillbaka klockan. En timme tillbaka. Så nu är det vintertid. Ja. Det som är. Klockan är 20:01 när jag spelar in videon. Egentligen så skulle klockan vara 22:02. Men så är det. Skriv till en kompis bara på Snapchat vad det här får. Det är väldigt gött. Jag vet inte om det är typ såhär mörk choklad om det är ljus choklad. Men jag tror det är mörk choklad. Det smakar som mörk choklad även på det övriga drycket, så att, ja. Det hade varit gott till en kopp kaffe faktiskt. Jag skulle ha gjort kaffe, men tänk om det inte lönt. Så ja, wait i det. Det är gud. Ja, min kompis jobbade därför. Så att, ja. Det här var gott alltså. Recommendation. Två ungdomar. Tjejen satt på cykel, alltså där bak och han cyklade. Såg lite roligt ut. Jag tar lite annan dricka på här om vilka. Väldigt mycket, väldigt, man måste dricka mycket nu. Så att ja. Så nice. Jag tänker inte säga vad jag jobbar med, men det tänker jag inte göra. Det är lite hemligt. Så ja. Men jag hoppas att ni gillar min söndagsfika med brownies. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera på kanalen. Så hörs vi nästa video allihopa. Ciao ciao.